grattis. Tack. Nu, hur var det att fortsätta den här matchen som blev avbruten igår? Vad tankarna? Nej, men det är alltid tufft att steppa in. Man vet att jag kände det var lite extra nervös liksom. Men vi hade 6-2 och så låg vi under 2-3 nu när vi började idag då. Så vi försökte på träningen innan att köra extra hårt med volleys och fötterna så att vi är med i matchen från början. Och ja, vi förlorade ju andra setet men var taggade och visste att vi behövde vara de mer aggressiva på banan och det var därför vi vann till slut. Hur är det annars att vara tillbaka på den här centerkorten? Ja, det är faktiskt ganska underbart måste jag säga. Jag har längtat och jag tycker att jag spelar bra. Det märktes att det betyder mycket för er idag. Mm, det gjorde det verkligen. Hon är rolig att spela med också. Hon var väldigt aggressiv och pushade mig för att vara det också. Så att det känns väldigt bra att spela med henne. Hur ser du på fortsättningen om du tittar i lottningen? Jag har ingen aning. Jag bryr mig inte förrän jag är vidare nästa omgång liksom.